Du, vakna! Vad? Den är äntligen här. Den mest magiska dagen av alla. Vadå? Dagen då gamla håriga män bryter sig in i huset mitt i natten med en säck till barnen. Va? Nej. Och förresten var det där den läskigaste beskrivningen av julen någonsin. Jag menar att det här är dagen vi slappar. Vill du inte göra någonting alls idag? Nej, jag är strejk. Det är som att så fort minsta grej händer i stan så slutar det med att vi springer ett maraton. Titta på de här! Okej, så vad ska vi göra? Vad som än händer så gör vi absolut ingenting. Först ska vi varken bada eller tvätta oss. Istället ska vi klä oss i den ceremoniella klädseln filtar. Sen ska vi öppna och stänga dörren till kylen så många gånger att vi sänker våra krav. Så många gånger att vi till slut nöjer oss med lite gammal gurka, lite jäst apelsinjuice och något som en gång var smör men nu är ost. Om glasen är smutsiga ska vi dricka ur skålar. Och om skålarna är smutsiga ska vi dricka ur tallrikar. Vi ska ligga under filt i soffan så länge när vi reser oss drabbas vi av yrsel och måste omedelbart lägga oss ner igen. Och vi ska fortsätta att göra inget tills vi är tyngda av lathetens skull. Och svetten i våra pannor har blivit fett. Då, min vän, och endast då har vi förtjänat rätten att lägga oss i vår egen svett. Okej, så när går vi upp? När obehaget av att behöva kissa överstiger njutningen att ligga i sängen. Så, det där borde förhindra sår att sitta för mycket. Så, smör min kyn. Okej, men varför ska du ha lypsyl där? För TV-grammage! Okej, men varför är TV:n på fel håll? Du tar det till nästa nivå, va? Ja, nästa nivå. Ska jag ta hit en hink ifall vi behöver, du vet, pudra näsorna? Slappisar, när du behöver gå, men inte vill gå. Men om vi behöver byta TV-spel? Wow, du har verkligen tänkt på allt. Men om någon ringer på då? Ah, jag har ett livshack till det med. Vad? Jag öppnar inte. Kom igen, inta position. Åh, förlåt. Telefonen, vad gör vi? Inget. Men det är irriterande. Så, telefonen ringer, stor grej. Vi väntar bara till vår hjärnfoss här ute. Ser du? Det försvann och... Det här är NASA, ni måste ut! Det är en meteorit på väg ner mot Elmore. Så, det står en rymdforskare utanför! Stor grej! Vi väntar bara till vår hjärnfoss här ute. Så, vi har en meteorit i vardagsrummet! Stor grej! Vi väntar bara till vår hjärnfoss här ute. Så, vi har ett litet virus som går runt! Stor grej! Vi väntar bara till vår hjärnfoss här ute. Så, gå upp på 6B nu! Stor grej! Vi väntar bara till vår hjärnfoss här ute. Det kanske verkar som att det här är slutet för oss, men ert blod kan innehålla nyckeln! Galaktiska rådet vill tacka för ett mål för kunskapen. Prinsessan är redo för blödet. Hur känns det att vara gift med en fru från en annan planet? Ser du? Det bara försvann. Vem är det? Itto, maki-maki, itto, maki-maki, itto, itto, ton-ton-ton! Jag tror vi ska sluta fossa ut. Jag hänger inte med. Meh. Ska ni inte fråga hur jag hamnade här? Nej. Och härnäst, robotdinosauriens dödsrace har blivit ersatt av en dokumentär om den svenska plattmetallindustrin. I Göteborg, 1900. Vet du vad? Glöm det! Det kanske sker en häftig olycka i plattmetallfabriken. Och deras fabriker är de säkraste i världen. Gillar du den här videon? Varför inte klicka på spelkortet för att spela gratis spel från denna serien?